Hej, Johan heter jag. Jag tänkte visa hur man kommer igång med Web Enabled om man vill gå den här lilla kursen med tillsammans med Wikimedia. Där vi lär oss använda Drupal. Om du navigerar rätt på de här kurstillfällena och kursanteckningarna på kursplanering.se så kommer du så småningom hit till installera Drupal. Och då kan du hitta en länk som heter installationsprofil på Web Enabled. Om du klickar på den så kommer det inte hända så mycket för du har förmodligen inget konto på Web Enabled ännu. Så det måste man göra först. Fixa det. Du kommer hit till en sida där du måste signa upp, logga in eller något sånt där. Vi tar sign up här. Om du inte har ett konto redan, det finner jag osannolikt. Men vem vet, det kanske är så. Bam, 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 bam. Nej, vad är det här? Fick jag inte sign up? Ja, men då trycker jag här på try now istället. Då får jag se. Här, first name får bli Johan, för så heter jag, falk.ufa@edu.sollentuna.se. Rudbeck heter min group eller company. Username får bli ufa.s. Så tar vi ett lösenord på det som jag väl inte håller så säkert den här gången. Så. Och sen så får jag ge ett namn på mitt konto här. Jofa S får det bli. Letters and numbers only, no spaces. Då kanske Jofa får vara det som duger. Create my account. Pom, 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 pom. Där. Då kommer vi tillbaka hit, det kan man tycka lite konstigt för jag borde ha blivit inloggad, men det är alltså att klicka logga in här igen för att vara på den säkra sidan. Klick till klick, jag heter Jofa S, mitt lösenord är det här hemliga. Dun, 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 dun. Inloggad, vad trevligt. Innan det här kan fortsätta så måste jag skapa min adress och jag är lite förvirrad över det här också för jag tror jag gjorde det innan. Men det är väl kul att fylla i samma sak flera gånger. Så vi gör det. Johan Falk Rudbeck Web Enabled Address Jofa. Save. Det här är så roligt så att man kan göra det 100 gånger utan att tröttna. Your profile Rudbeck has been created. Toppen. Då finns det med här. Då har jag loggat in och allting är klart och färdigt och fint. Då kan jag gå tillbaka till den här installera Drupal-sidan. Klicka på installationsprofilen för Web Enabled. Tickety tickety tick. Och då, när jag är inloggad och allting är klart och färdigt, då kommer Web Enabled märka att här är någon som vill starta en webbplats. Och så får jag göra det. Den här webbplatsen får heta Wikimedia kurs kanske. Folder. Här kan jag alltså skapa ett mappnamn, vad spännande. Får heta Wikimedia. Så. Då kommer vi till nästa steg. Var är vi nu på steg 3 här, vad trevligt. Environment details. Shell username. Den får heta w-jofa. Det blir jättebra. Här är nog, aha, så här, 6 bokstäver. Du får använda 6 bokstäver och siffror. Det står här. App admin password, ett lösenord som får duga. Kör. Där satt den. När man tycker att allt det här stämmer så tar du och skapar den nya webbplatsen. Bom, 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 bom. Där. Och då så står den här och tickar lite grann i bakgrunden. Det kommer ta några minuter. 2-3 kanske, inte mer än så. Och sen har du en färdig webbplats. Vi kan ju se så länge, vadå? Vi går och gör någonting annat kul så länge. Vi kan ju kolla in den här kursplanering.se historien. Om du går till startsidan här, om du vill hitta den här Drupal-kursen någon gång senare, så kan du gå hit och titta på kursupplägg, söka kursupplägg. Klick. Så finns det en här som heter Drupalkurs för Wikimedia Sverige. De andra kurserna här har att göra med skola och sånt där. Men den här är en Drupalkurs. Så om vi här står det vad vi kommer gå igenom.
där under uppbyggnad. Så det här stämmer nog inte helt och hållet med vad du ser. Men här finns installerad Drupal som ett avsnitt vi ska gå igenom. Och här var vi nyss då. Jättetrevligt. Nu ska vi se om den här är klar. Laddar om den här sidan. Klickar på Overview. Nej, den är inte klar ännu. Vad ska vi titta på så länge då? Kan jag alltid gå till drupal.org? Nej, vet du var vi ska gå? Vi ska gå till groups.drupal.org/Sweden. Det här är svenska Drupalforumet. Här kan man hitta alla möjliga folk som håller på att jobba med Drupal. På jobbet eller på fritid. Sådär. Schyssta människor som hjälper till och svara på frågor och är allmänt trevliga. Sådär. Vi kan se att det finns frågor och grejer. Och vi kan också se här. Kursen som du går just nu finns nämnd här. Man kan anmäla sig och grejer. Nu då. Ladda om. Där satt den. Här har du. Jag kan ju. Det här lösenordet vill du kolla på. Jag kan ju visa det här för att se. Där har vi mitt lösenord. Och här har vi adressen till den webbplatsen som har satts upp. När du har sparat det här, skriv ner det på ett papper eller någonting. Och sen så går vi vidare. Klick. Då hamnar vi på en dashboard. Det här är inte inne på din webbplats än. Det här är bara någon sorts grej inne på webb-enabled som har hand om din webbplats. Allting här ska vara klart och färdigt och fint. Och det enda du behöver göra är att gå hit till Web Accessible URL. Så kommer det till din fina webbplats. Och du kan logga in ett användarnamn, admin och lösenord. Så jag inte berättar vad det är för du såg det innan. Det har att göra med ett datum. Och där är du. Och jag har satt i ordning lite moduler här så att vi har trevliga dropdowns här uppe och sådär. Och allting är färdigt och fint. Det är perfekt. Härifrån ska vi köra vidare. Hoppas att det går någorlunda smidigt för dig. Annars, fråga om hjälp så löser det sig.